hitta in. Ja. Har vi offrat lyckan för det trygga samhälle vi har skapat oss? Det funktionella samhället där alla lever bland det skinande och det blanka och jobbar i arbetets svett. Kan det bli vår egen lyckasmed? Självhjälpsböcker och coacher har varit en stor marknad och vi har lärt oss att vi till och med skulle kunna bli lyckliga genom att låtsas. Fake it till you make it. Och det kommer fungera. Att stanna upp och reflektera, ta tid och kanske till och med filosofera har inte varit en socialt rådande mening om vad som slutligen kommer hjälpa. Men istället för att människor blir lyckligare så stiger statistiken vad det gäller psykisk ohälsa och idag den vanligaste orsaken till sjukskrivning. Vi ser även hur den psykiska ohälsan kryper ner i åldrarna som i motsats till äldre generationer vuxit upp med att det viktigaste av allt är att bli lycklig. Kanske det är dags att rikta fokus från lycka till mening. Kanske har de inte reflekterat över det, men i samtal med patienter kommer oftast fram att det de i grunden sliter med är en existentiell problematik. Någon har uttryckt det som att hen lever i en skuggvärld mellan liv och död. Nu ska vi lyssna till eftermiddagens första talare. Jan Aronsson är legitimerad existentiell psykoterapeut och arbetar med existentiell psykoterapi som psykoterapeut, handledare och utbildare. Jan kommer att ge oss ett existentiellt perspektiv på temat depression utifrån kliniska erfarenheter och filosofiska idéer. Titeln på Jans föreläsning heter Depression och existens. Varmt välkommen! Trevligt att få komma hit och bli inbjuden att tala om detta ämne. Man brukar ju säga det att timmen efter lunch det är dödens timme, så att det var ju lämpligt placering här då, att tala om ett existentiellt perspektiv på depression. Jag tänkte bara säga någonting om min bakgrund då, att det var vid Linköpings universitet som jag fick min utbildning i existentiell psykoterapi. Dan Stivne tog initiativ till att skapa den här utbildningen. Och jag tror att vi hann med två utbildningsomgångar innan den lades ner. Han gick också i pension, men det var en fantastiskt bra utbildning. Han var jätteduktig lärare, jättebra handledare. Och jag verkligen önskar, skulle vilja passa på tillfället här, att det vore så fint om man kunde få till en till existentiell utbildning på något sätt. Som det finns universitetsfolk här, så ska jag verkligen vilja uppmana till det. Jag kan medverka till det också, om det är möjligt. Några år senare så gick jag också då den här lärar- och handledarutbildningen i psykoterapi vid Linköpings universitet. Så att min bakgrund är att jag jobbar med människor varje dag i princip. Jag är inte akademiker, jag är inte heller forskare, utan jag kommer prata utifrån idéer och försöka beskriva vad det här med existentiell, ett existentiellt perspektiv är. Och jag hade tänkt att disponera tiden ungefär så här, att försöka klara ut lite grann då, vad är det här med ett existentiellt perspektiv? Vad är det som föreligger när ett existentiellt perspektiv i fallet, så skulle man kunna uttrycka det på filosofiska. Jag kommer att prata om människosyn och också lite grann om vad är depression ur ett existentiellt perspektiv. Och då blir det intressant givetvis att ställa frågan, alltså på vilket sätt så kan ett existentiellt perspektiv vara relevant när vi talar om depression. Och det stod ju i titeln här också att det ska vara nya perspektiv, så då tänkte jag det är bra att ta med den bilden i det här också då. Vad kan bli ett nytt perspektiv på depression utifrån det här som jag tänker? Och formulera någon form av slutsats utav den här dragningen. Så hade jag tänkt disponera det hela. Och då skulle jag inleda så här med att begrunda den här frågan. Om ni tittar på den här frågan.
Vad är sanningen om den mänskliga existensen? Hur reagerar ni när ni ser den här? Dels skulle ni kunna reagera med att ni skulle vilja besvara frågan och tänker då att det här är komplicerat. Men tittar man lite mer tematiserat på frågeställningen så tror jag också att det säger någonting om att det existentiella perspektivet pekar någonstans. Nämligen, vad är sanning? Kanske förutsätter att det finns någon form av sanning. Själva frågeställningen i sig verkar förutsätta att det skulle finnas en sanning att finna om den mänskliga existensen. Frågan implicit rymmer det antagandet. Och det är en sanning inte om vad som helst, utan det är just en sanning om den mänskliga existensen. Existensen utav att vara människa. Och då kommer jag in på den här frågan om vad är ett existentiellt perspektiv? Och innan jag går in på allt det här så ska jag vilja säga det att när jag undervisar eller varit på utbildning av olika slag så försöker jag referera någon form av mainstream perspektiv på det här med ett existentiellt perspektiv. Men idag så hade jag tänkt mer att beskriva hur jag ser på det. Så att det som står här, det stod på någon slide tidigare, att det här är mitt perspektiv på vad jag anser att ett existentiellt perspektiv är. Så det här står för mig, allting som kommer presenteras här. Och då tänker jag så här att Aristoteles, han talade om bland annat nödvändiga och tillräckliga villkor. Och för att någonting ska vara fallet så krävs dels då de här nödvändiga villkoren. Och dels så ska de vara tillräckliga. Och när vi har tillräckligt med villkor, det är det här som vi söker efter, då är det uppfyllt så att säga. Så att vissa saker måste vara uppfyllt för att ett existentiellt perspektiv ska föreligga. Till skillnad från ett relationellt perspektiv eller ett psykosocialt perspektiv eller något medicinskt perspektiv eller någonting sånt här. Så att man skiljer äpplen från päron. Och då tänker jag så här att vad ska finnas för att det ska vara ett existentiellt perspektiv? Och först och främst, och det här kanske är det mest viktiga, så ska det vara filosofiskt. Det ser jag som ett kriterium, som ett krav. Och då ställer vi frågan så här, vad är i så fall filosofi? Och det som är intressant när man tänker runt omkring det här, frågan om filosofi, så vad är filosofi? Det är en filosofisk fråga i sig. Och det säger någonting om ämnet. Säger man någonting om vad är medicin, så är inte det ett medicinskt problem. Men vad är filosofi? Det är ett filosofiskt problem. Och det säger någonting om själva ämnet filosofi i sig. Och det som jag tänker runt omkring filosofi, det är att det består av de här två orden, philo och det betyder också sophon. Sophon, det gamla grekiska, det står för visdom, det står för sanning. Och philo står för en av de här kärleksformerna i gammal klassisk grekiskt tänkande. Så att det handlar om en kärleksrelation. Det här är väldigt intressant. Det handlar om kärleken till Sofia. Inte den erotiska kärleken, utan den här andra typen av kärlek. Alltså sanningssökandet, viljan att komma fram till vad som egentligen är sant. Och vad som egentligen är vist i det här. Och det jag tänker på när jag har lyssnat på föreläsningarna här på morgonen, det är ju det att hur står det till med filosofin? Alltså, var finns kärleken till vad som egentligen är sant i grund och botten om det här? Jag låter den saken vara öppen. Men det säger lite grann om själva ämnet filosofi. Alltså det är öppet, det är utforskande, det är fundamentalt, det ställer fundamentala frågor om oss och det går heller inte att besvara dem. Sartre säger att människan är dömd till filosofi. Man skulle kunna parafrasera det där och säga det att människor är samtidigt dömda till filosofi. Jag brukar hävda det att alla människor filosoferar. Det är det vad vi gör. Det är liksom själva essensen av att vara människa. Det är att vi filosoferar. Det går liksom inte att inte filosofera. Det andra kriteriet, eskatologiskt, det har egentligen, har jag för mig, kommit från kristenheten. Men om vi bortser från det så kan vi se det. Det handlar om läran om det yttersta.
Så att det existentiella perspektivet handlar verkligen också om det yttersta. Vad är meningen med livet? Vad är meningen med existensen? Vad ska jag leva för nu? Vad är syftet? Alla de här grundläggande frågorna. Och då kan man ju undra, varför ska vi ställa den här typen av frågor? Gör inte det liksom den deprimerade ännu mer deprimerad? Och då fick vi lära oss där i Linköping att det här existentiella perspektivet, det är existensöppnande. Alltså att vi på något sätt utforskar här mer och mer och mer tills det når någon form av botten. Och när vi når den där typen av botten, då öppnas existensen för oss. Och det är det här som är den terapeutiska kärnan. Det är då på något sätt ljuset träder in. Det är då vi kan se en ny form av riktning. Katastrofen föregås alltid av en katastas. Alltså den tid som man har levt på ett visst sätt. Dysfunktionella värderingar, dålig form av levande på ett eller annat sätt. Och det är den svarta lådan som man undersöker. Och det är den som man också då sätter samman i form av holistiskt perspektiv med helheten i hela. Så att för att ett existentiellt perspektiv ska vara fallet så behöver vi alltså ställa någon form av fundamentala frågor. Jag hade en klient som kom till mig som hade varit inblandad i ett mord. Och han sa det att, han var inte självförövare, men han sa det att jag mår väldigt, väldigt dåligt utav allt det här. Men jag vill på något sätt inte rota i någonting, utan jag vill bara få verktyg så att jag mår bättre. Är han lämplig för ett existentiellt perspektiv? Nej. Därför att när man går in i det här existentiella perspektivet, då får man vara beredd på att man ska och bör ställa de fundamentala frågorna. De fundamentala frågorna om mig och mitt liv och hur jag lever mitt liv och hur min framtid ser ut. Och det finns ett värde i det där. Så själva ordet existens, det kommer ju då från ex i stere. Exit är utåt, det är den utåtriktade rörelsen. I stere, det är det som framträder. Så att på ett plan så skulle man kunna översätta existentiella frågor med utvecklingsfrågor. Det handlar om någonting som ska utvecklas. Och då är frågan om, vad är det för någonting i det här som ska utvecklas? Det hade jag hoppats få svar på där från dig, Peter, när du pratade om vad är person. Är det personen som ska utvecklas? Eller är det någonting annat som ska utvecklas? Vad är det som ska utvecklas i allt det här? Och där kommer de fundamentala frågorna in. Så att det vi försöker göra det är att vi försöker exit utåt, den utåtriktade rörelsen. Vi försöker se till den stora bilden, se helheten. Och det är jätteintressant, va? För var går gränsen för den där stora bilden? När vi talar om helhet, var går gränsen för den här helheten? Om vi pratar om holism, var går gränsen för den där holismen? Och den där kan ju göras egentligen hur stort som helst. Och den storleken menar jag har relevans för frågan om depression för människor. Så när jag började läsa Socialstyrelsen, men kroknade ganska snabbt, eller fastnade egentligen på det här med alltså behandlingsperspektivet. Jag är med i en annan förening. Och det är Sällskapet för filosofisk praxis. Och där tror jag att man skulle kunna föra in någonting som är väldigt intressant och komplementärt till det här. Psykiatrisk behandling i all ära, psykologisk behandling i all ära, men också ett filosofiskt perspektiv. Jag tror att det kan tillföra en hel del. Och vårt grannland Norge, de har kommit betydligt längre i den här delen. Men någonting då som utmärker i mitt sätt att se det här existentiella perspektivet, det är det att man arbetar med filosofiska interventioner snarare än psykologiska interventioner eller psykiatriska interventioner. Och vad händer då? När man inte psykologiserar klienten, när man inte psykiatriserar. Man vänder, som jag brukar tänka det, att man vänder liksom på perspektivet istället för utifrån och in, en förtingning eller objektifiering av klienten. Så försöker man istället få tillgång till klientens livsvärld. Så hur människan, den här människan upplever tillvaron inifrån och ut. Så perspektivet är inte utifrån och in, det är precis tvärtom. Det är inifrån och ut. Och tillgängligheten till den här inre livsvärlden, det sker genom någonting då som vi kallar för fenomenologi. Och
Det kan göras hur komplicerat som helst, men det kan också göras väldigt, väldigt enkelt. Man kan ersätta fenomenologi egentligen bara med ett enda ord, och det är att beskriva. Beskriv istället för att tolka, istället för hermeneutiska att tolka utifrån en tung psykologisk teori, så blir vi istället beskriv hur du uppfattar tillvaron. Beskriv i det här fallet hur du uppfattar din depression. Så jäklar vad tiden går snabbt. I stora drag så ser mitt kliniska perspektiv ut så här. I grund och botten så finns en existentiell filosofi. Den existentiella filosofin, det är all filosofi som har med människan att göra. Existentialism exempelvis brukar man tillskriva Jean Paul Sartre. Men den existentiella filosofin, den är mycket, mycket bredare. Den här går tillbaka urminnes tider. I vår tid i varv, kanske från Platon och Aristoteles och framåt genom skolastikerna fram till modern tid. Den här i sin tur ger upphov till en existentiell psykologi där vi kan då lägga på empirilådan och göra forskningar, studier och sådana saker. Rätta mig om jag har fel, Rolf, men den här tror jag är minst sagt obefintlig i Sverige. Men däremot så finns en del intressanta saker, bland annat här man kallar för terror management vid universitetet i Chicago. De här två bitarna, de är fortfarande på ett plan akademiska och teoretiska. Det är den tredje boxen längst upp, den här, den existentiella terapin då, som är den kliniska. Det är det som vi håller på med. Okej, vad är då ett existentiellt perspektiv på människan? Det går liksom inte, tycker jag, att tala om existentiella perspektiv utan att nämna Søren Kierkegaard. Han brukar beskriva som existentialismens fader. Jag skrev min masteruppsats i analytisk filosofi om Kierkegaard också, så jag har fått nöjet att vara väldigt mycket med honom, och han är en av mina absoluta favoriter. När man bara har så här kort om tid som bara 40 minuter, titeln här är rätt. Ja. Så ska man försöka liksom extrahera vad är det som är det mest relevanta, vad är det som är mest intressant i allt det här. Så det blir ganska nedkokat. Och det jag tycker är mest intressant här, det är det som hans människosyn, nämligen att människan är ett ontologiskt dubbelväsen. Och vad menas med det här då? Jo, den personliga identiteten, den utgår från ett form av ett empiriskt jag till ett metafysiskt jag. Kierkegaard, han har en stadielära där man föds in i vad han kallar för ett estetiskt stadium. Det estetiska stadiumet är empiriskt. Genom mina sinnen så skapar jag en personlighet. Den här personligheten är den som jag behöver för att praktiskt kunna överleva och klara mig i tillvaron och i världen. Och det här är den som skapar personligheten. Men efter ett tag så kommer den här personligheten minska i betydelse. Vi har klarat av de praktiska livsfrågorna. Och som Kierkegaard säger, anden vill ha någonting mer. Och då uppkommer depressionen som ett naturligt svar på människans naturliga utvecklingsprocess. Och nästa steg då i det här, det är att människan behöver göra det här språnget till det som Kierkegaard kallar det etiska stadiet. Och vad är då det etiska stadiet? Jo, det etiska stadiet, det är en annan verklighet, en metafysisk verklighet, en verklighet som är minst lika verklig som den estetiska. Jag ska bara säga en sak, alltså det estetiska, det har inte med skönhet att göra, utan det har att göra med förnimmelse. Tänk fem sinnen så kommer ni rätt där. Så att det finns en väldigt, väldigt intressant skiljelinje här, och det är den som är relevant. Alltså den estetiska människan och den etiska människan. Sen finns det längre fram det religiösa stadiet och sådär, men det behöver vi inte bry oss om just i det här läget. Så att enligt Kierkegaard så lever man sitt liv estetiskt. Då är man ett enkelväsen. Kommer man till insikt och lyckas erövra det här etiska, då är man ett dubbelväsen. Och vägen ur depression, utifrån Kierkegaards synsätt, det är att erövra det etiska. Under
antiken, det här har ju beskrivits på många olika sätt genom historien, men under antiken så talar man om det här med den här gyllene tråden. Och jag gillar den metaforen, jag brukar tänka på den själv. Har jag koppling, har jag den här gyllene tråden? Finns den just nu? Eller är den bruten? Är den kontakten bruten eller inte? Och där kan man se hur man på ett plan kan oscillera mellan det estetiska och det etiska. Hur är det just nu exempelvis? Känner ni den här kontakten, den här gyllene tråden med någonting annat? Och vad skulle det här andra i så fall kunna vara? Tittar vi på fysiken så formulerade Max Planck det hela så här. Jag anser att medvetandet är något fundamentalt. Jag anser att det materiella härleds från medvetandet. Vi kan inte gå till botten med medvetandet. Allt vi talar om, allt existerande som vi uppfattar förutsätter ett medvetande. Så vad är det han säger här, Max Planck? Det finns en form av analogi till Kierkegaard, nämligen det här att det uppkommer ur någon form av metafysik. Alltså det metafysiska jaget är till grund för det empiriska jaget. Och det är den här rörelsen som är den intressanta. Det är den här rörelsen som jag tänker som är den existentiella rörelsen. Och det är också den här rörelsen som har en fantastisk terapeutisk potential. Så. Skulle jag sammanfatta min människosyn, då skulle den se ut så här. Människan är medvetande uttryckt som person. Människan är förkroppsligat medvetande. Det här är också en tanke som finns hos Merleau-Ponty. Människan är inte en varelse som gör andliga erfarenheter. Människan är en andlig varelse som gör mänskliga erfarenheter. Alltså perspektivvalet, alltså i form av kopernikansk vändning i det här, ser det precis tvärtom. Är det här sant eller inte kan man ju undra, för det är helt omöjligt att vara i den estetiska positionen och tillgodogöra sig den etiska, eller hur? Det är vad min uppsats handlade om. Så är det här sant eller inte? Och det är det här som vi betvivlar. Och det är det här det språng som också Kierkegaard talar om, att kastas ut på 20 000 famnars djup. Hur ska vi göra det här? Vilken typ av sanningsbegrepp ska vi tillämpa? Och då tänker jag så här. Var praktisk. Ha ett pragmatiskt sanningsbegrepp. Fungerar det, så är det väl bra. Och som jag tänker då, och det som jag har sett i min praktik, jag har jobbat med människor sedan 94. Denna människosyn har kurativt värde för depression. Titta på ordet depression. Det är väldigt, väldigt intressant. Vad betyder ordet depression? Så det finns flera existentiella perspektiv. Det finns inte ett existentiellt perspektiv. Lena brukar säga så här, det existentiella perspektivet. Och jag hajar alltid till, jag undrar så här, shit, liksom, det existentiella perspektivet, vad är det för någonting? Men det, du kanske har rätt i slutändan, jag ska visa här, vi får se. Men jag tänker här att det finns, att det är pluralism, att det finns flera typer av existentiella perspektiv. Börjar vi då med att försöka förstå det här med vad depression egentligen är, så har vi varit inne på det. När du frågade mig om jag skulle kunna komma hit och tala om existentiella perspektiv, så tänkte jag att det kan jag göra direkt. Det här med depression, det är vardagsmat för terapeuter. Men ju mer jag tänker på det, ju mer inser jag att jag kan väldigt lite om det hela. Och det där är intressant, för man inser då att depression, det är vagt. Och det är också, ett mångtydigt begrepp. Det kan betyda väldigt många olika typer av saker. Och vi vet inte heller riktigt var gränserna går i allt det här. Så utifrån det här så ser jag då att depression är väldigt svårt för mig att se som en psykisk sjukdom. Utan det är snarare en form av tillstånd. Det är ett tillstånd, ett slags symptom på var människan befinner sig i sin utvecklingsserie.
Och jag tror inte egentligen att det finns då den här kemiska obalansen i hjärnan från början. Och han som jag har lutat mig mot är en amerikansk psykiater som heter Peter Berry. Och om man tänker enligt Kierkegaards sätt så blir det här då med vetenskaplig materialism, det blir ju en sanning. Det är den estetiska versionen utav hela. Men skulle man ta med den etiska versionen, då blir den en halvsanning. Förstår ni analogin där? Så hur ska vi se då på det här med antidepressiv medicin? Min erfarenhet är att i vissa fall så kan den förverka möjligheterna som depression erbjuder. Och det är från att man inte har det patologiska perspektivet på depression. Men läser man Fredrik Svenaeus kan man också tänka, professorn från Södertörn som har skrivit om antidepressivitet. Då kan man också samtidigt tänka, visst verkar det också vara så att i vissa fall så skapar piller förutsättningar för existens. Det här är knivigt. Det här är inte enkelt. Det finns inte, som jag ser, några enkla svar på de här sakerna. Depression, existentiellt sett, kan man då härleda från två stycken poler. Livet och döden. Det är de två grundläggande poler som vi lever emellan. Så depression existentiellt sett är död. Död är jag har inga möjligheter längre. Död kan definieras som att det inte finns några möjligheter. Existentiellt sett är depressionen jag ser inga möjligheter. Och det här tänker jag kliniskt sett är något otroligt viktigt att ta fasta på och ha en utgångspunkt utifrån. Så depression är ett kristillstånd. Don Steiner pratar om det, att det är en form av brandvägg mot en djupare kris. Och då kan man ju faktiskt värderingsmässigt tänka att jag är faktiskt tacksam mot min depression. För det hade kunnat vara värre. Jag är tacksam mot min depression. För om inte den så att säga, skapar en form av psykologisk omhändertagande, omsorg om mig, så kanske jag inte ens hade funnits. Så hade jag kanske tagit livet av mig eller gjort någonting ännu, om det är möjligt att göra någonting ännu värre. Men ni förstår vad jag menar. Att det är en form av brandvägg mot en djupare kris. Så vad är psyket och vad är depression? Vi vet att depression är en form av fenomen i psyket. Men vad psyket egentligen är, det vet vi inte. Jag lyssnade på Daniel Stern som sa det att vi vet inte vad psyket är. Vet inte han vad psyket är, då kan jag definitivt inte säga att jag vet vad psyket är. Så det här är kanske läge att börja omvärdera depression på ett annat sätt. Och då tänker jag så här, fenomenologiskt, att depression innehar en immanent mening. Alltså depressionen är meningsbärande och det är min uppgift som deprimerad att avtäcka den här meningen, att lösa ut den här meningen utav det hela. Och i depressionen så finns därmed implicita möjligheter och det är det jag behöver som deprimerad. Jag ser inga möjligheter och jag behöver skaffa nya möjligheter. Så rätt använd så är depressionen en bra möjlighet att leva bättre. Och då ska jag tänka efter, de här pillerna, hjälper det mig i den här utvecklingsprocessen eller inte? Om jag svarar ja på det, ja, go ahead. Men jag personligen, professionellt, är skeptisk mot den synpunkten, mot den ståndpunkten. Men det är en personligt val. Men det jag däremot tycker rent normativt, det är det att terapeutens skyldighet är att alltid förmedla hopp. Där med deprimerade människor. Och det här med hoppfullheten har ju så mycket djupare dimensioner då i den här människosynen. Kan ni förstå det? Alltså var det här hoppet föds utifrån. Det är liksom någonting som är enormt stort som finns under oss. För Sokraten Herakleitos, en annan favorit, han sa det att vi kan inte se var gränserna för själen går någonstans. Det är någonting enormt stort. Så det finns en fantastisk potential i det här som kan frigöras.
300 miljoner människor enligt WHO är deprimerade. Var 30-40 sekund tar de livet av sig. Det där är en fantastisk depression. Inte en depression, det är det klart att det är det. Men det är en fantastisk potential att förlösa energi och kraft och göra någonting helt annat med den. Så varför är då ett existentiellt perspektiv relevant på det här med depression? Ja, till att börja med, och det här är en så kallad värdeteoretisk doktrin som går tillbaka på 1700-talet. Och det är det att vetenskap kan inte säga någonting om hur vi bör leva. Det är Humes lag. Det är ett starkt argument. Filosofer är oftast inte överens om någonting. Det här är en av de få saker som de är överens om. Vetenskap, psykologi, psykiatri spelar ingen roll. All empirisk vetenskap kan inte, det är saker om hur någonting är. Vi kan inte gå från hur någonting är till hur någonting bör vara. Det är detta bör som är min uppgift som deprimerad att ta reda på. Så depression är ett antiexistentiellt tillstånd. Det är vad det är. Ett varför uthärdar varje hur. Det kommer från Nietzsche. Och det är just det här det handlar om. Den deprimerade har inte tillgång till sitt varför. Det är det som är intentionaliteten, det är det som är riktningen. Det är det som kommer bli den nya kompasskursen för livet. Och det är det som är uppgiften att i terapin eller om man nu befinner sig någonstans ta reda på den här. Detta varför. Hitta sitt varför, skapa kopplingen till detta varför. Det är när man skapar kopplingen, den starka kopplingen till detta varför som existensprocessen kommer igång igen. Så att det finns en skillnad mellan att finnas till och att existera. Existera, det är en kvalificerad form av att finnas till. Att finnas till, det är en förutsättning för att existera. Men inte tvärtom. Att finnas till, en stol finns till. En människa kan också finnas till, eller hon kan existera. Den deprimerade existerar inte i den här bemärkelsen. Den deprimerade finns till, men existerar inte. Ser ni skillnaden däremellan? All right. Så att det som är, jag tycker är så enormt intressant med depression bland många saker, det är just den här identitetskopplingen. Alltså det blir någon form av personlig identitetskoppling. Jag har själv genom mitt liv gått igenom episoder av depression. Och jag tycker att det är intressant att titta på den. Jag tänkte så här, herregud vilken svart syn jag har nu på saker och ting. Hur kommer det sig? Och då använder man fenomenologin. Man utforskar det där. Hur kommer det sig? Och där får man svar. Där finns mening. Man kan extrahera meningen ur det där. Så, det handlar om depression, en personlighets identitetsproblematik. Att gå från ett stadium till ett annat. Och det finns inget, som jag ser, patologiskt i det, normalt sett. Det som är patologiskt är om det drar ut i tid. Vi har problem med våra trosföreställningar. Att vi tror på det som vi tänker. Självklart. Vi har också problem med känslor. Därför att vi stannar vid känslorna. Känslorna är givetvis viktiga. Men om man tänker aristotelisk emotionsteori så är känslorna heuristiska. De pekar mot värderingar. Så känslorna är väldigt viktiga för att ta reda på vilka grundläggande värden ska jag leva resten av mitt liv för. För den deprimerade människan har många gånger dysfunktionella värderingar som leder fram till det depressiva tillståndet. Så man behöver skapa en omdefinieringsfas där. Så att i ett normalt liv tänker jag att man pendlar mellan depression och expression. Här har vi begreppsparet depression, inåt, nedåttryckt, komprimerat, samla, återhämta, ny riktning. Går vidare. Expression. Uttryckande. Här är ett vanligt fall då. Som jag jobbar med just nu. Det är en kvinna som jobbar inom vården. Hon lever för andra. Och det där är ju inte en hållbar livsstil. Hon bryter samman av utmattning. Hon har självmordstankar. Hon bor på det sättet att hon har nära till vatten. Hon sitter på bryggan och tänker väldigt ofta. Ska jag gå ut på isen? Isen är svag. Jag kan bara försvinna. Vore inte det bästa egentligen? Det vi jobbade med här då, det var utforskandet av livsvärdena.
tittar på hämmade relationer. De här hämmade relationerna gjorde det svårt för henne att existera. Alltså att framträda med sitt unika jag i världen. Och hon har byggt sitt liv då på farliga värderingar. Det som hände här var en form av omvärderingsprocess. Och när den här omvärderingsprocessen ägde rum, så skapades naturliga förutsättningar för livskraften att återkomma. Och det som är så intressant, och jag tänker på henne just i det här fallet, är det här att man brukar säga att det sannaste jaget, det visar sig när en människa är glad, när glädjen är där. Det är rätt intressant. Om man ser en människa i ansiktet, en väldigt, väldigt glad, det är det mest sanna jaget av den här människan som visar sig just då. Så ett nytt perspektiv är det här givetvis inte. Det här är saker som människor har talat om i alla tider. Så det är ett nygammalt perspektiv, kan man säga. Alltså att depressionen, det har signalvärde. Även om det har gått väldigt lång tid och även om den är djup, så har den fortfarande signalvärde. Vi drabbas inte av livshändelser. De händer för oss. Och därmed att ha en öppenhet för depression som en naturlig del av livet. Man kan se det som själens förkylning, tid för eftertanke och reflektion. Depressionen är symptom på behovet av en fördjupad personlig identitet. Det är vad det handlar om, existentiellt sett. Behovet av en djupare identitet. Erövra dig själv i en djupare bemärkelse, etisk bemärkelse. Därför så behöver vi omvärdera depressionen från sjukdom till stepping stones till en mänsklig andlig utveckling. Och jag påminner om det som Kierkegaard talade om, att människan är ett ontologiskt dubbelväsen. Det är vad hon är. Så livshändelse då, det är ett fascinerande begrepp, tänker jag. Så att vi drabbas inte av livshändelser. Det händer för oss, som jag sagt. Och att ha ett annat perspektiv. Jag brukar säga det här till mina klienter. Se det som händer som om du hade valt det. Och här har vi då analogin med depressionen. Så vi drabbas inte av depressionen. Jag reagerar alltid på det när man ser x antal människor är drabbade av depression. Utan det är någonting som händer oss. Det är någonting som händer för oss. 5 minuter. Sorry, 10 minuter. Och återigen, det här med sanningsbegreppet. Är det här sant eller inte? I pragmatisk bemärkelse spelar inte det någon roll. Därför att det fungerar. Och det jag ser då... jag jobbar ju inte inom psykiatrin, utan jag är ju privatpraktiserande. Men det som jag ser... Det är ju de klienter som kommer till mig där psykiatrin har felat eller på ett eller annat sätt. Och det man ser, det jag tycker mig se då i allt det här, det är någon form av systemfel. Därför att människosynen blir att man cementerar istället ett offerperspektiv. Apropå det här med autonomi som Peter var inne på. Slutsatser, vad kan vi säga då för någonting? Jo, varför behöver vi filosofiska existentiella perspektiv som komplement? Jo, därför att djupast sett så är depressionen en existentiell problematik. Om någon skulle hålla en pistol mot huvudet mot mig och säga så att du får välja ett perspektiv, inte två. Antingen ett medicinskt perspektiv eller ett existentiellt perspektiv. Vilket skulle du välja? Då skulle jag välja det existentiella perspektivet. Det är mer relevant för depressionen än ett medicinskt perspektiv, som jag ser. Så perspektivet på människan, det behöver alltså vara öppet. All sanningssökande, allt det filosofiska, all kärlek till sanning och visdom handlar om en öppenhet. Och jag då tänker då att grunden i all behandling, det borde vara en form av kärlek. Och att den här sanningen intressant nog leder till någon form av befrielse. Logiskt sett så tycker jag att det verkar vettigt i och med att jag har det här holistiska perspektivet. Att allting hänger samman. Hänger allting samman, ja då är det självklart att sanning leder till befrielse. Och vi behöver också erkänna den här andliga identiteten.
Så målet med existentiell terapi i min version, det är att vi behöver lära oss att älska livet. Det här kan låta rätt, vad säger man, larvigt på ett plan, va? Men jag hade en lärare i meditation för många, många år sedan. Hon sa till mig så här: Jan, jag älskar livet. Och det slog mig häromdagen när jag vaknade på morgonen, så tänkte jag så här att när kan man veta att man på något sätt är hemma i allt det här? Jag tror att det här är svaret. Det är därför jag skriver att det här är examinationen. När jag känner att jag älskar livet, allt vad det innebär med plågor och liksom geopolitiska osäkerheter och klimatförändringar och katastrofer och allting. När jag älskar liksom the whole shebang, ja, då vet jag att jag är examinerad. Okej, jag återkommer för att sänka, eller inte sänka, utan sluta cirkeln. Vad är sanningen om den mänskliga existensen? Man behöver ju svara på det här. En gång för länge sedan så läste jag på Junginstitutet i Zürich. Och den första föreläsaren, jag hittade faktiskt hans namn. Han heter väl det fortfarande antar jag, Robert Sturbel. Och han sa så här: meningen med livet är att leva livet. Det var det första han sa, den första föreläsningen på Junginstitutet. Och jag har liksom gått och grubblat på det där ända sedan dess. Och jag måste säga att det ligger väldigt mycket i det här. Alltså att meningen med livet är helt enkelt att det låter så trivialt, som en truism. Men alltså meningen med livet är att leva livet. Och då blir den intressanta frågeställningen i varje tillfälle så här: lever jag livet nu eller inte? Tack för uppmärksamheten. Tack.